Var är jag någonstans? Ja, jag föll precis ner från himlen. Det där kycklingen. Ja, jag är helt ensam. Vad ska jag göra? Vi måste inte hugga trä. Innan natten kommer måste jag bygga hus. Vad är det för något? Hallå och välkomna till en ny serie som heter Strandsatta. Och vi strandsatta på en ö. Full med monster. Typ. Jag kör med 90 GHz touchback och det är väldigt tyst. För jag har brutit mitt lillfinger när jag landar. Och vi får inte fiska. Men om ni vill köra den här matchen själva kan jag lägga sidet i vad heter det, beskrivningen. Och ja. Det här blir ett kort första avsnitt. Jag vill bara hälsa er välkomna till serien. Och vi kör med alla gamla, vanliga, goda, saftiga mod. Saftiga. Och nu ska vi starta alltihopa. Vi trillar ner från himlen. Vi måste överleva i det här djungelfabriket. / allt annat. Jag vet inte riktigt vad det är. Jag tror det finns lite annat också. Det är det i alla fall det stod på sidan. Nu vill vi bygga en insjö där uppe tror jag. Här kan vi bo. Så. Så, då har vi börjat vårt lilla invandrarhus. Så. Titta på monstret. De står och vaktar oss. Vi får gå ner lite och döda dem så fort vi har fått lite mer material och kan spöa dem. Vi kör även med X-ray mod och Castle Defend mod och Crossbow mod. Vi kan börja med lite fuskning här kanske. Ja. För att visa hur stark den här är. Bara lite för skål. Så.
Nu har vi lite vanligt trä vi kan fylla i resten där. Så att det blir lite snyggt. Så. Vad tycker ni om huset? Va? Det är fint, va? Vad ska jag göra? Oj. Jag tänkte prata lite om mina framtida planer. Alltså jag försöker så mycket som jag kan att börja tjäna pengar eller något sånt på YouTube. Som jag vet att man kan göra. Jag väntar typ på att jag ska få, man kommer få vad heter det? Skickat meddelanden sig så vill du börja tjäna pengar på YouTube så. Jag har redan fått det fast det var för ett tag sedan så jag vet inte vad jag har kvar det. Men jag hoppas jag får ett nytt sånt och jag måste bara fråga mina föräldrar om jag verkligen får det. Och när jag får det så blir det jättebra. Det är min plan. Kanske jag har hört förut. Jag vet inte. Jag är inte säker. Sen så, som ni kanske har sett, det med i Super Sky Cruise tävling. Jag kanske ska säga om det. Bra tävling. Antar jag. Ja. Den kan vi ta bort. Så fortsätter. Okej, nej, vi kommer inte upp. Mina föräldrar är iväg och spelar golf, så jag är ensam hemma. Just nu är det tråkigt. Nästa avsnitt ska jag nog lite mer förberedd. Kanske någon annan för mig i samtalet. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag har lagt färdigt golvet, tror jag ringer, eller så jag avslutar och så får jag vara roligare nästa gång. Fast jag har inte göra så mycket, men nästa gång går vi utforska slottet där borta. Typ skriv i kommentarerna vad ni tycker om serien och vad ni vill se. Vi ses i nästa avsnitt. Hej då!